tänker på. Jag tänker på vår hantering av ekonomin via kontokort och annat. Jag tänker på sjukvårdens registrering av drenar och andra, apotekens datasystem och allt vad det nu kan vara. Vi lämnar massor av information omkring oss. Det samlas och det lagras och den här helheten har vi lite bedömning av. När det gäller då brottsbekämpningen så är det ju naturligtvis så att vi har till exempel de hemliga tvångsmedlen och en del register som man måste vara omsorgsfull kring. Men det är samtidigt så att det är nödvändigt för brottsbekämpningen att ha tillgång till information. Brottsbekämpningen har alltid gått ut för att skaffa information, och med den här gränsöverskridande verksamheten och allt mer komplexa kriminella så är det nödvändigt att också använda moderna verktyg. Min uppfattning är dessutom att riksdag och regering i hyfsad mening ändå har försökt slita tvisten mellan brottsbekämpningens behov och integritetsskyddet. Inte alltid lysande, kanske inte alltid så där väldigt logiskt, men ändå har försökt slita de frågorna, och några återstår att göra. Jag tror ändå att det kan bli så att vi får en viss ledning utav den här integritetskommittén. Jag tror att den här typen av debatter bidrar till att ge oss ett bättre underlag framöver, och det ska vi naturligtvis vara rätt glada över. Vi har då vilande i riksdagen två viktiga propositioner, dels den som handlar om buggning, dels den som handlar om hemliga tvångsmedlet att förebygga allvarliga brott, alltså, och titta på det. Vi har diskussioner i EU-systemet kring Schengen 2 som är otroligt viktigt. Vi tog ett halvsteg igår när vi beslutade att öppna gränserna lite snabbare än annars hade varit fallet för de nya medlemsländerna. Och det är klart, då kan man säga så här, i det här systemet är det en himla massa uppgifter och kontroll av människor som man kan fundera över. Samtidigt, för länder som har varit avstängda ifrån det gemensamma Europa i decennier, så är det en otroligt stor sak att man genom de systemen ändå möjliggör att man redan nästa år lyfter gränserna. En otrolig dynamik i detta. Man måste ibland se användningen av uppgiftsinhämtning och registrering utifrån det perspektivet också. Det finns en del andra sådana här frågor. Det sista jag vill säga har också med det internationella att göra, och det är att vi inom EU och framförallt inom Förenta Nationerna har konventioner och internationella uppgörelser som handlar om terroristbekämpning, och där ni säkert känner till allihopa den här typen av listning av människor som kan göras, och där man får väldigt långtgående konsekvenser utav de här ingreppen. Genom det här förfarandet så fryser man tillgångar för människor som man misstänker ägnar sig åt terrorism. Det vi från svensk sida är bekymrade över är inte i första hand att man har ganska tuffa metoder när det gäller terroristbekämpningen, utan det är det att de här internationella konventionerna inte riktigt har riggat ordningen utifrån de rättsliga aspekter som vi tycker är viktiga. Alltså, man får inte veta riktigt vad man är anklagad över. Det finns ingen riktig ordning på vilka kriterier man ska ha för besluten. Och det är också så att det är svårt att klaga om man nu känner sig felaktigt dömd. Det finns också exempel på den här typen av system där det är svårt att veta hur sköter man städningen och kontrollen om det blir fel. Det här är väldigt illa och det är väldigt allvarligt. Där sitter Sverige. Det är ingen politisk kontrovers om det. Vi sitter i välfärden därför att vi måste i någon mening leva upp till att följa FN-konventioner. Vi har ett intresse av att det internationella samfundet agerar samfällt och att vi jobbar med det. Samtidigt så har ju vi en missionsuppgift när det gäller FN och när det gäller EU att ta strid för och att alltid påtala de här bristerna som finns i själva organisationen och formen. Det har gjorts tidigare, det fortsätter vi att göra. Jag tror att det är oerhört viktigt att någon ändå vågar säga att det här är inte riktigt rätt, även om vi då i enskilda fall tvingas till beslut i ett system som inte vi riktigt gillar. För att lösningen är inte att Sverige hoppar av, att vi ställer oss vid sidan. För då undergräver vi det internationella samarbete som behövs på just det här området. Men det ska sägas att det här är en skönhetsfläck på det internationella gemensamhetsarbetet som måste utföras.
frågorna spänner över väldigt vida fält, det var väl kontentan. Vi har problem på många områden. Jag var inbjuden från början till en ren paneldebatt. Ja, skulle inte alls inleda. Ja, det är bra. Därför att om det vore så att jag eller någon annan hade alla lösningar, då kunde man ju ha en föredragshållare och så fick ni liksom veta vad som gäller och hur det är. Det här är den typ av frågor som lämpar sig sämst för detta. För det är oerhört svårt. Det är verkligen att slita med mer än ett perspektiv. Och jag vågar säga att så har det alltid varit. Det som sker nu är inte så mycket att proppen har gått ut eller det sluttande planet, tror jag det stod i en tidning. Det är lite sluttande plan, men det som händer är ju att utvecklingen går så snabbt och den accelererar hela tiden. Och det gör att de här svåra frågorna kommer allt oftare och allt mer. Och man ska nog passa sig för att själv fastna i trendnisseri här, för att man måste ha en ganska fast hållning till vad man menar och vad man vill åstadkomma. Men sen är man nog tvingad att faktiskt skilja på äpplen och päron och faktiskt pröva varje fråga seriöst för sig. Och det är jag beredd att försöka göra och att lyssna på de synpunkter som kan finnas. Jag tror inte att vi riskerar någon brist på frågor och kommentarer från både panelister och andra. Tack ska du ha, och Thomas. Tack så mycket. Tack för att jag fått komma hit. Det är ju en ny roll för mig, men det är samma debattörer. Det känns kul. Jag tänkte i mars skicka ett sms från Ramberg. Jag var på fjällsemester. Jag tänkte säga, var är vi på väg detta kontrollsamhälle? Nu kan alla se att jag bara åkt gröna och blå backar här när jag varit här i Sälen och skidor. Numera har man övergått elektroniska kort, nu vet man ska. Det är klart det sparar för det där någonstans. Kan man avslöja vilken kunskap man har på skidåkningen. Jag skickar aldrig iväg det, men det är klart att med teknikens utveckling så är vi i en helt ny situation. Det här är någonting som används också av de kriminella, den tekniska utvecklingen. Annars skulle vi inte behöva fundera på att göra de saker som kanske behövs med datalagring och annat. Utan det är både den tekniska utvecklingen och brottslig utvecklingen. Vi har ju idag förmånen att sitta och lyssna här på de här debattörerna. Det är roligt, sen är man ju lite ivrig så man sitter och viftar med armarna där bak. Jag ska bara komma med två synpunkter. Ett, preventiva tvångsmedel inte mot vem som helst. Det är låga beviskrav, men det är när det är anledning att anta brott begått. Det är alltså samma beviskrav som det är när man startar en förundersökning. Det är inte så. Det är ett lågt beviskrav. Det är riktigt, men inte så att det är mot vem som helst. Det andra, datalagret frågade Lars på. Det vill säga att det är en otrolig missuppfattning här. Att man tror att genom den överenskommelse så ska vi skapa möjlighet för att spara. Vi har gått tillbaka i tiden och i vart fall konstateras att sedan 1961 så har det sparat de här uppgifterna. Och jag ska då också lite självkritiskt säga att det här har godkänts att de här uppgifterna sparas på i princip obegränsad tid om man bara företaget själv kan skapa de behoven. Och så sent som 2003 var senaste tillfället då 7 av 7 partier ganska reservationslöst faktiskt bara godkänner de här sakerna. Att företagen får spara de här uppgifterna. Det är inte på något sätt att man nu ska börja spara uppgifter. Utan det handlar om hela den här överenskommelsen från Sverige och Storbritannien. Från Storbritannien har poppat av i slutändan. Men som faktiskt Sverige var med och var initiativtagare och drev igenom. Det var att när nu teleoperatörerna går över till fasta kostnader och fasta abonnemang. Då kommer man inte spara de här uppgifterna längre. Och då kommer alltså polis och åklagare att förlora kanske sitt allra viktigaste verktyg man haft i många år tillbaka. Så det handlar inte om någonting nytt utan det handlar om att säkerställa en metod som finns idag. Men med skarpare tidsgränser, och vi ska inte ha det system vi har idag med någon slags kommersiell försäljning av de här uppgifterna från teleoperatören till polisen. Där vi kan se väldigt skiftande priser. Utan vi ska ha ordning och reda och rättssäkerhet. Men detta är inte ett nytt tvångsmedel. Utan det är något som har funnits under väldigt lång tid. Men om vi inte agerar. Då kommer det alltså att det här går förlorat. Nu har vi agerat. Och jag säger att det känns väldigt bra. Att vi faktiskt lyckades nå den överenskommelsen. Så att polis och åklagare även i framtiden. Kan använda sig av den här metoden. Sen tycker jag det är väldigt intressant och det tycker jag var väldigt roligt att höra de här då, olika aspekterna. Det talas om behov, det talas om effektivitet, det talas om balans. Behoven, ja de vet vi att det finns. Vi vet att det finns, begås ungefär 100 mord om året. Vi vet att det bedrivs människohandel där det cyniskt utnyttjas unga flickor. Vi vet att det är narkotikahandel som innebär att unga tonåringar dras in i ett narkotikabehov bara några går en för tidig död. Möte. Vi vet också att även om brottsligheten inte ökar så vet vi att den internationella brottsligheten ökar och att den grova organiserade brottsligheten i Sverige ökar.
Det vet vi. Det är inget konstigt att det blir mer internationellt, därför vi blir mer internationella. Brottsligheten följer alltid samma mönster. Så behovet finns av att bekämpa den här sorten. Frågan är då effektiviteten. Och då säger Anne Flygel här, och det har han sagt nu på det senaste, det finns inga bevis för det här i Sverige. Nej, det är klart det inte finns. Vi har inte haft det här tvångsmedlet. Ja, då säger man så här, hur kan man då veta att det behövs i Sverige? Ja, då kan man ju då ställa sig frågan, hur ska man då kunna bedöma det i Sverige? Ja, ska man ha det krav som Janne Flygel, då kommer man ju aldrig kunna införa det. Det blir liksom, man kan inte ha slutsatser om något som ännu inte har införts. Då kan man titta på andra länder. Då fick vi ett exempel från Danmark. Vi har exempel på från England, där många människoliv har räddats, inte så olikt situation i Sverige. Vi kan alltså titta på andra länder. Det här finns inte bara i Danmark, Norge, Finland, finns till och med på Island och många andra länder. Vi ska inte införa det för att det finns i andra länder, men det kan vara bra bara för balansen och i debatten. Utan vi ska införa det för att vi också behöver det. Men det är ett sätt. Man kan titta i andra länder. Där har man alltså direkt konkreta bevis på att människoliv har räddats. Nu senast det som hindrade terroristattackerna i England. Det andra man kan göra är naturligtvis att titta på andra tvångsmedel. Det är inte sådär förfärligt olikt. Buggning är inte sådär förfärligt olikt. Telefonavlyssning. Och det är någonting som jag har säkra bevis. Det säger en ram bara 50%, det är så oerhört dåligt. Då ska man komma ihåg att 50% är när det är på sannolika skäl man får sätta in telefonavlyssning. Sen ska personen dömas, då höjer man beviskrav. Så det är liksom inte 50% av 100. Men även om det vore det, så är det ju faktiskt ganska effektivt. Att nästan hälften leder till att man faktiskt griper personen. Då tittar man på andra då medel, som till exempel datalagringen och så vidare, så kan man alltså räkna hur många konkreta bevis som helst på att tvångsmedel har gett resultat. Så där kan man för det andra då se effektiviteten. Först andra länder, det andra är de andra tvångsmedel har i Sverige. Där alltså buggning är en form av telefonavlyssning. Bara att man istället för att lyssna på personer ringer, lyssnar när personer pratar. Det tredje är naturligtvis kunskapen om hur brottsligheten fungerar i Sverige. Vi vet hur situationen är för de här tjejerna på människan. Vi vet att det inte finns några vittnen i praktiken på MC-klubbar. Den kunskapen gör att man med ett minimum av kunskap av det här kan dra slutsatser att man kanske behöver just de bevismedlen för att kunna sätta in mikrofoner på bordeller och i MC-klubbar. Det behövs inte särskilt mycket slutsatser. Så att säga att det inte finns någon kunskap om det här, det finns alltså andra länder, det finns andra tvångsmedel och det är en allmän kunskap om brottsligheten. Det tredje är balansen. Och här är det ju förstås så att man måste dels ta hänsyn till varje enskilt tvångsmedel och sen hur det sammantaget påverkar. Och det är klart att vi alltid måste avgöra om det verkligen är värt det. Om vi skulle sätta in övervakningskameror i varje hem så skulle det vara det absolut mest effektiva vapnet mot att minska kvinnomisshandel. Det skulle sjunka som en sten och människoliv skulle faktiskt räddas om vi hade övervakningskameror i varje sovrum. Men vi vill inte ha det. Därför att vi anser att det går för långt. Och det kan man ju då tycka att det är cyniskt att vi offrar människoliv. Ja, vi kör inte heller 10 km i timmen fast vi vet att det skulle minska trafikbilden. Och det är samma sak här. Vi anser inte att det är värt det. Däremot så är i alla fall en stor majoritet av oss anser att det kan till exempel vara bra att ha kameror i tunnelbanor och bussar och så vidare. Därför det kan till och med stärka integriteten för personer som vågar åka hem på fält. Så det är alltid en avvägning som vi ska göra i enskilda fallet och det totala. Och vi ska vara medvetna om att de här avvägningarna kommer vi att få göra även framöver. Jag anser då att vi bör närma oss en situation där vi har legat efter väldigt mycket i Sverige. Det har liksom inte hänt någonting på många, många år förrän vi nu började genomföra de här sakerna de senaste åren. Men jag bör också tycka att vi faktiskt har nått en situation där vi har gett polis och åklagare de verktygen. Vi ska väl göra som Thomas Lindström diskuterar år om det ska sänkas och så vidare. Där kanske jag tror att lösningen kanske är på just förberedelsebrotten som ligger väldigt lågt i förhållande till begångna brott. Det är också någonting som vi satt igång och som den nuvarande regeringen får fortsätta, nämligen ett påföljdssystem där man ska genomföra förberedelsebrott. Det kan vara en utväg. Men utöver sådana justeringar så tror jag att vi bör närma oss en situation där faktiskt polis och åklagare har de redskap som de behöver. Och då tycker jag att det kanske är andra saker vi ska koncentrera oss på i framtiden. Jag tycker alltså att det vi har genomfört och det som nu är på gång att genomföras, som vi så att lämnade över till den borgerliga, så tror jag att polis och åklagare i Sverige har fått de medel de behöver och vi har bara hittat rätt balans. Jag tänker inte säga att vi är överens om mycket. Jag tänker inte ge någon opposition i frågor som vi själva startat. Det blir löjligt. Jag har ett antal frågor till justitieministern. Hon ska driva de här sakerna, men det kanske vi kan återkomma till. Okej. Okay.
Ja, om du har en fråga direkt. Så... Ja, jag har fyra frågor här. Jag tar en. Ja, det som jag ansåg för långt, som Agne Ramberg här tog upp, det var ju att det förslag som fanns om FRA, för er som inte känner till det, är alltså försvarets möjlighet att kunna avlyssna samtal, där det inte fanns några domstolsprövning. Det ansåg jag var för långtgående. Och det var därför jag bland annat var den som stoppade det här förslaget under dess nuvarande utformning i våras. Och då vill jag ställa, hur ställer sig den borgerliga regeringen till FRA? Ja, annars är ni ganska överens, men här kanske är en fråga där ni är överens. Jag kan ju säga att jag var väldigt kritisk under långa resan med lagring av teledata på goda grunder. Men har det fattats ett beslut i EU, jag skulle kunna prata länge om detta. Nu ska vi genomföra det. Det finns en utredning som min företrädare tillsatte som kommer att titta på hur man implementerar det i Sverige. Så det finns ju lite historik i det mesta. FRA, regeringen har inte tagit någon ståndpunkt i frågan än, men det är klart att förr eller senare måste man hantera den frågan. Så jag kan inte ge något besked än. Men den är ju klart sagt viktig, framförallt därför att endera så bedrivs det signalspaning eller också bedrivs det inte. Men man måste fundera över på vilket sätt det ska ske också, och där är vi långt ifrån färdiga. Okej, då kan ni komma tillbaka lite senare, men det var det Ola ville göra en kommentar. Ja, jag är en enkel människa att jag vill gärna tro att våra beslutsfattare fattar kloka och goda beslut i alla avseenden. Så det är en jävla fel. Egentligen skulle jag tidigare var det så, nu. Men det här verkligheten är klart, och vi diskuterar om det verkligen ser ut som ni säger, Thomas Bodström säger. Jag är inte säker på det. Jag ska bolla tillbaka en fråga till dig, och jag vill faktiskt bolla den till nuvarande justitieministern också. Till att börja med, när det gäller det här trafikdatadirektivet, så tror jag inte att det går att göra så enkelt som det gör sig att vi har haft det här så länge. För vi har tidigare varit ett internt underlag för fakturering hos telebolag. Nu får vi alltså en lagstadgad skyldighet från telebolagens sida att utleverera det här underlaget till polisen när man begär det. Jag tycker faktiskt det är en kvalitativt annorlunda situation, också med tanke på den fantastiska datakraft vi har idag för att sammanställa och genomforska ett material. Så jag menar en kvalitativt annorlunda situation. Men sen finns det en, som jag ser det, väldigt, väldigt viktig fråga här. Och här vill jag verkligen ha skarpa svar av er bägge två. När Thomas Bodström och jag har debatterat de här sakerna i pressen tidigare, så har du sagt att det här nya trafikdatalagringsdirektivet kommer inte att kunna användas för att eftersöka vilka hemsidor jag besöker på internet, till exempel. Det kommer inte att gå att användas som åsiktsregistrering eller efterforskande av politiska åsikter på det sättet. När man nu läser direktivet, och också det här kommittédirektivet då, den svenska kommittén på Justitiedepartementet som ska implementera de här förändringarna, så använder man faktiskt bara begreppet internetåtkomst. Så jag vill gärna att ni är tydliga på den här punkten, för går det här nu, nya trafikdatalagringsdirektivet, att använda för att efterforska vilka hemsidor jag besöker på internet? Ja, jag ska bara säga att bara, du säger att det är något nytt att polisen ska få möjlighet att få de här uppgifterna. Det är fel. Därför att det har de redan idag, de möjligheterna. Så att det är ingen skillnad alls. Nej, jag glömmer det. Nej, nu tar vi det lugnt. Där är det. Polisen har och kommer på samma möjligheter till åtkomst av de här uppgifterna som det. Vi var väldigt noga att lägga oss på precis samma nivåer för framtiden. Det handlade om, och som jag säger, att vi måste vara självkritiska. Det är precis som du säger, vi släppte iväg det här utan att ge någon maximitid till företagen för deras eget faktureringsbehov. I praktiken innebär det att när man, så länge man inte har fast abonnemang, så sparar man varenda telefonsamtal, och har antagligen gjort det sedan telefonen kom till Sverige, sedan väl. Det som är skillnaden nu alltså, det är att vi får fasta gränser, därför att det här vapnet då, eller medel för tjänster, skulle försvinna om vi inte gjorde det. Skulle man fortsätta ha tele, alltså, och om man skulle fortsätta att ringa på samma sätt och fram, då skulle man inte behöva någonting över det här. Man skulle kanske göra för att höja rättssäkerheten, men det skulle inte påverka polis och åklagares möjligheter på något sätt, för den finns redan idag. Utan nu blir det säkrare. Och man sätter kanske också press på att inte låta dem bara spara för behov hur länge som helst. För då kan de själva avgöra den saken. Så att jag säger att det ska vara självkritiska för den här saken. Men det kommer att bli en förbättring. Det som skedde i EU, alltså i EU, var ju så att det från början fanns med ett förslag. Inte att det skulle genomföras att titta på hemsidor, utan att det skulle finnas en möjlighet för de länder som vill att genomföra den här saken. Och det föll sedan bort i förhandlingen, för en del länder som sa vi anser inte att det här ska vara med, och det fanns heller inte mer slutliga förslag. Det har aldrig funnits med att det skulle vara obligatoriskt på något sätt.
utan det handlar alltså om telefon och att man mejlar till varandra. Sen så är det naturligtvis att när man utreder de här sakerna så har man ju nu en skyldighet att införa de saker som vi har sagt i EU. Och sen så kan det naturligtvis vara så att det händer massa saker innan utredningen går. Och då kan det komma förslag och idéer om saker som då den nuvarande regeringen och slutligen riksdagen får ta ställning till för eventuella förändringar. Och det vore ju väldigt märkligt om inte den utredaren i varje fall var på det sätt jag arbetade. Och jag tror att de flesta arbetar på det sättet. Att det är klart att utredaren måste komma med egna idéer. Men det är inte på något sätt en skyldighet att följa de sakerna. Däremot är vi skyldiga att följa de överenskommelserna. Men helt kort, vad anser du själv? Borde vara med eller inte med? Nej, jag vill nog avvakta de här sakerna. Jag tycker principiellt att man ska kunna också titta på de hemsidorna i vissa fall. Men där skulle det kanske vara högre gränser. Därför att det kan naturligtvis vara intresse för åklagarna att titta på vilka personer som har varit inne på vissa terroristsajter och så vidare. Om man är person... Nu socialdemokraterna säger det, ni som glömde det. Vi måste hålla oss till liksom vad som är sant. Alltså Thomas Bodström. Det är så här att för allmänheten här, de som inte kan den här lagstiftningen, så måste det framstå som extremt förvirrande. Det är faktiskt så att den här lagstiftningen innebär att staten ålägger enskilda företag att spara information om enskilda människor. Så var det inte förut. Förut var det så att företagen hade rätt genom ett undantag i lagstiftningen som just var, lagstiftningen skyddade då integriteten, och som undantag för detta så gav man telebolagen rätt att spara det här under en begränsad tid därför att man skulle kunna fakturera. Det är en väldig skillnad mot att staten ålägger privata företag att spara information under lång tid av enskilda medborgare. Till det kommer, som inte är misstänkta för brott, till det kommer att man också utvidgar detta, det vet du. Det förra, det som telebolagen sparade var ju telefonsamtal. Nu handlar detta om all datakommunikation, fax och så vidare. Så det är en gigantisk förändring. Historiebeskrivningen som Ann Ramberg ger är ju helt korrekt. Det är ju därför som vi hade mycket diskussioner och kritik kring detta. Det som är besvärande är också att tekniken gör att det går inte att sortera ut bara telefonsamtal längre, för att man har inte koll på om det är telefonsamtal eller webbsidor. Det är inte så att avsikten behöver vara när man använder detta, behöver vara att granska vad man är inne på hemsidor och så. Men i och med att systemet fungerar så att man mäter av, eller man sätter, registrerar så att säga varifrån det en kontakt tas till vad, så det är klart att den intelligente med lite arbete kan bygga upp en beskrivning av och kan använda det, och det är lite besvärande. Vad jag kan säga om den här utredningen är naturligtvis det att nu får vi se vilka förslag som läggs om hur man kan implementera och vad som är miniminivå och vad man kan göra i övrigt. Jag ifrågasätter inte att polisen har nytta av de här uppgifterna. Det finns anledning att fundera över hur man hanterar när förändringar sker på marknaden. Men vi är skyldiga att följa upp direktivet och det som EU har sagt. Men man bör nog göra det med en viss medvetenhet om att det kan också vara besvärande. Det som jag bara vill säga, det är att operatörerna sparar mycket, mycket mer. Mycket, mycket mer. Och det vi bör fundera är, har de rätt att göra? Plötsligt så kommer det upp ett mord som Knutby. Och ingen reagerar över att man plötsligt kan återställa, inte vilka som har varit kontakterna, utan meddelanden som finns. Vilket också är avgörande många gånger för hur man har klarat upp de här brotten. Och här är det ju också saker som är ganska komplicerade. Det är min andra fråga till justitieministern. Därför att i vissa fall så handlar det om uppgifter som finns uppe i satelliter, i andra är själva telefonerna. Det sparar så oerhört mycket mera än vi någonsin tror. Det vi lägger här är att staten säger att man ska spara det man redan sparar idag. Och att det är en skyldighet, därför att annars så kommer man inte ha de här möjligheterna i framtiden. Uppgifterna sparas på samma sätt som tidigare. Skillnaden är att det finns en skyldighet. Okej, vi kan inte bara tala om det här. Och det är också några här i panelen som inte har fått chansen att säga någonting. Det har varit trevligt med att få en mer med verkligheten överstämmande beskrivning av nuvarande justitieministern än förra vad gäller datalagen. Men jag tänkte gå återigen på det här för att tjata om det här med effektiviteten. Alltså, ingen har förnekat, och du vet ju lika väl som jag, att det finns enstaka fall där de lyckats. Det jag har efterlyst, och där det inte finns någon systematisk genomgång av effektiviteten. Är det två lyckade fall av 100? Det har vi noll koll på. Och komma dragande med hur många mord vi nu skulle kunna hindra i Sverige på grund av buggning
på preventiva sådana tvång. Det blir lite för mycket alltså, i det sammanhanget. För självklart ska vi bekämpa brottslighet och så. Men det här är ju så populistiskt alltså. Okej, ett ögonblick. Tobias, du vill också säga någonting. Ja, jag kan säga så här bara att jag är inte så imponerad utav bristen på procentsatser och statistik om effektivitet. Därför att det är trots allt jag som sitter och ska göra de här avgörandena i verkligheten. Och då kommer ju en viss situation. Och jag drog ett exempel här tidigare. De här som pratar på telefon. Vi vet att de ska träffas. Det skulle vara jäkligt viktigt att höra vad säger de i det här mötet. När de ska bestämma sig för hur de ska gå tillväga. Då är procentsatser inte intressanta. Inte dumt. Ett lyckat fall av 200, det är okej. Alltså, det är inte ett fall, utan sedan ett antal år tillbaka så har vi en omfattande narkotikahandel. Den är så omfattande så jag tror att de flesta egentligen inte vågar tänka efter hur stort mörkertalet är. Vi har sedan ett antal år ett på sitt sätt relativt nytt brott egentligen. Det där med kvinnor som utövar världens äldsta yrke, det är inte nytt på något sätt. Men den här människohandeln som har delvis en följd av Berlinmurens fall, den är ny som mycket besvärande fenomen. Och att inte ha ett verktyg som i vissa konkreta situationer och med de väldigt stora krav, väldigt högt ställda krav som finns för att man ska få använda det. Att man inte då i det där läget kan gripa till det där lilla extra verktyget. Det är som att säga till en snickare, du ska inte ha en såg utan du ska klösa ut träet med dina fingrar istället. Det är alltså det känns väldigt konstigt att man tar bort ett väldigt fint verktyg från en verktygslåda. Sen att man kanske inte använder den här sågen så där väldigt ofta, det är delvis en annan sak. Och den beror ju också delvis på att vi ställer så höga krav för att få använda den. Om vi tar buggningen, för det där det handlar om, så är ju det på det sättet att det är svårt att mäta effektiviteten, och jag tror att det är svårt att bestämma sig för riktigt var nivån ligger på hög effektivitet eller dålig. Då kan man vända på det. Och det handlar om rättssäkerhetsgarantierna och de verktyg man har i regelverket. Jag tycker till exempel att det utredningsförslag som vi har fått, som bland annat då visar på hur man kan ha en underrättelseskyldighet till människor i efterhand, att de har blivit avlyssnade, är intressant. Och det roliga när vi gick igenom det där och jag pratade med lite folk om det, det är att säga att de erfarenheter som finns från andra håll när man har en sån regel är den att den också får bort en del okynnesanvändning, om man nu kan prata om det i det här sammanhanget. Alltså när vi skaffar oss verktyg till polis och andra som är känsliga, om vi då har vettiga regler, så kan man få bort en del av det här att man alltid tar in uppgifter och minska användningen. För man vill ju gärna att beställningen ska vara pregnant. Och det tror jag är viktigt. Dessutom så finns det ju nu när det gäller buggningen också ett spännande förslag som handlar om en bättre institution eller granskning av hur användningen ska se ut. Det där har jag gått ut på remiss, och det tycker jag är lite bra. För att jag tror att det viktiga är inte att fråga sig, ska man ha det här tvångsmedlet eller ska man inte? För jag tror den resan har varit. Däremot måste man fundera över i vilket sammanhang är det befogat. Och om det är befogat, vilka rättssäkerhetsgarantier är det vi ställer upp? Hur vill vi försäkra oss om att människor inte i onödan drabbas av detta? Eller att det kommer till användning i absolut fel sammanhang? För det är otroligt viktigt att rigga de här tråkiga paragraferna omkring det hela. För annars fungerar det inte. Och det här tycker jag man ska lägga mycket fokus och försöka se hur det fungerar. Och att se till att man också får en uppföljning. För det är klart att visar det att saker används fel, då måste ju riksdagen reagera. Allt annat vore ju förskräckligt. Så det tror jag, rättssäkerhetsgarantierna ska man inte underskatta. Det finns en del i systemet idag, det finns en del som kan vättas och bli bättre. Men vi behöver lite mer effektiva metoder. Men det vi inte har, och det ingen pratar om, det är en skyddsmekanism på en rad andra områden där vi är granskade och kontrollerade på de mest invecklade och märkvärdiga sätt. Och det kommer till användning och är
ur integritetssynpunkt besvärande. Och vi har pratat om det. Internet. Alltså, här har vi en helt ny marknad, eller vad man ska kalla för. Här händer massor av saker. Och i ärlighetens namn, har lagstiftning och normbildning hängt med? Nej. Här har vi otroligt mycket att göra för att värna människors integritet. Och då är det ofta yttrandefriheten och mycket annat som står i konflikt med rätten för den enskilde. Men här är väldigt lite gjort. Här tror jag att vi har stora uppgifter framöver. Jag hade ju fyra frågor jag hade förberett här. Ja. Kommer du in på två? Nej, inte mer. Nej, men jag ska bara säga, för du tar Beatrice upp de sakerna. Det är alldeles riktigt, men den tekniska utvecklingen måste också lagen följa med. Vi hade ju planerat att med en ny polisdatalag, och vi hade planerat att göra det nu i höst. Mm. Det är möjligt att vi inte hade klarat det, kanske kommit nu efter årsskiftet. Så ytterligare en fråga, varför inte kommer någon polisdatalag som reglerar just de saker du talar om? Hur viktigt är att reglera polisen när det gäller tekniska? Det andra är att vi hade ju en debatt i april, och då så var vi helt överens om, nämligen att tidningsredaktioner ska inte buggas i praktiken. Källskyddet är alltid viktigast, då var vi helt överens om. Sen var vi också helt överens om, vilket ni också röstade för Moderaterna, nämligen att man ska inte kunna missbruka det här från till exempel Hells Angels genom att starta en motorcykeltidning som används vid ger ut tre nummer om året, en sida. Det var vi helt överens om. Mina två frågor är, varför har det inte hänt nu på polisdatalagen? Två, vad är du kvar vid samma uppfattning, nämligen att man ska ha på det sättet som man hade med tidningsredaktionen, nämligen att det inte ska kunna missbrukas av till exempel. Det är två frågor. Enkla svar. Jag har samma uppfattning efter valet som före valet. Det är rätt ovanligt, men så är det. Det är just det. Vad gäller polisdatalagen så är svaret att det antagligen hade ni inte hunnit tillräckligt med förberedelserna, för det är inte framme så långt. Det handlar inte om att vi från politiskt håll har stoppat någonting. Det är jätteviktigt att få polisdatalagen på plats. När kommer den då? Jag vågar inte svara på det, för det har jag inte koll på. Men som sagt, det beror på att arbetet inte har gjort. Men det är ingenting som har försenats från den här regeringen. Okej, då tror jag vi ska öppna en liten stund här för frågor från publiken. Och då har vi här institutets chef Joakim Palme som nu fungerar som mikrofonhållare. Då ska vi se här. Ja, det var faktiskt flera stycken som har begärt ordet här, så jag kan inte vara helt objektiv, eller vet inte vilken ordning. Men du längtar bakviftade för en stund sedan. Varsågod. Man trycker in den där. Där, längt bak där. Kolla gärna om vad ni heter, det är alltid trevligt att veta. Och så talar i mikrofonen. Du håller mycket. I mikrofonen. Vilken ära. Är det något ljud i den? Ja. Lars Hilsson heter jag är historiker med intresse för de här frågorna kring politik, teknik och demokrati. Och jag vet inte att lyssna, men också ganska förvirrande. Och jag tror att det finns ett begrepp som skulle kunna tillföra den här diskussionen ett moment av klarhet, nämligen det sorgligt bortglömda begreppet allmänintresse. Så frågan är, var ligger allmänintresset i den här diskussionen som spretar åt ganska många möjliga håll, som också kan bli väldigt teknisk och teoretisk? Och jag inbillar mig att det finns tre stycken obalanser som vi skulle behöva sätta ljuset på för att kunna tydligare se och diskutera var allmänintresset befinner sig. Den första obalansen tror jag råder mellan alla de till synes små och vällovliga övervaknings- och kontrollåtgärder som man kan motivera med kampen mot terrorismen, den organiserade brottsligheten, säkerhet på gator och torg och så vidare. Men också åtgärder som finns i den privata sektorn. Vi ska inte glömma bort den del av kontroll och övervakning som där storebror är, så att säga, i den privata sektorns tjänst. Kontra då totaliteten av de här åtgärderna, de långsiktiga konsekvenserna när man lägger alla de här åtgärderna på varandra eller sida vid sida, alltså det som då får konturerna av ett kontrollsamhälle. Det är en, tycker jag, allvarlig obalans som vi behöver kunna belysa. En annan är balansen, eller snarare obalansen då, mellan åtgärder som är repressiva, som innebär just kontroll, övervakning, inskränkning i mänskliga fri- och rättigheter, kontra åtgärder som är deliberativa, alltså motsatsen, som innebär att vi utökar fri- och rättigheter, att demokratins område sträcks ut, om ni förstår ungefär vad jag menar. Och jag tror att en välgrundad hypotes är att om man tittar på de senaste 10-15 åren så skulle man kunna se att den här obalansen har förstärkts ganska kraftigt, framförallt efter 9/11, just till repressiva åtgärders fördel.
Och den tredje obalansen då tror jag skulle kunna vara bristen på organiserade och också resursstarka motkrafter mot det här, vad du kallar det för, övervakningsindustriella komplex som faktiskt agerar ofta i det tysta men väldigt effektivt gentemot politiska beslutsfattare, inte kanske framförallt på nationell nivå utan i europeiska och internationella sammanhang. Alltså en obalans som gör att man kan bli beskylld för att vara integritetskramare, som jag tycker nog, precis som Janne, är egentligen en hederstitel om man tar upp en diskussion om den samlade effekten av såna här åtgärder. Och min fråga, eller mitt påstående är väl helt enkelt, att jag tror att man måste hitta mera institutionella sätt att belysa den här obalansen och också åtgärda den, om man ska kunna diskutera såna här frågor. Jag tror att någon sorts, ja, konturen av någon sorts minimiåtgärd skulle vara obligatoriska konsekvensbeskrivningar med tvingande verkan innan ett antal nya oprövade åtgärder sätts i verket, inte efteråt som man nu ofta kommer. Barnet slängs ut med barnvattnet på något sätt och sen konstaterar man att det kanske inte var så bra. Men jag skulle gärna vilja höra er synpunkt på den här frågan om hur man belyser den här komplicerade obalansen och bringar ordning och lyfter fram allmänintresset. Okej, du kanske snart får kommentarer till det, men vi tar några frågor till.